Nästa skriv med hjälp av talet i. Så har vi a där. Roten ur 1 minus 5. Så får vi roten ur negativ 4. Så har vi roten ur 4 multiplicerat med negativ 1. Då har vi roten ur 4 multiplicerat med i och till 2. Så har vi 2. B, så har vi 5 upphöjt till 2 är ju 25, så tar vi med 26, så får vi roten ur negativ 1, så får vi roten ur i upphöjt till 2, så får vi bara i. C, roten ur 9, så tar vi med 34, så får vi negativ. Minus 9 där, så får vi 5, 25, negativ 25. Så har vi roten ur 25 multiplicerat med negativ 1. Så har vi roten ur 25 multiplicerat med i upphöjt till 2. Så får vi 5i.